find something true that I like. I won't stress you, dear. I know that you made up your mind. God morgon. Det är måndag. Och det blev en morgon som jag inte riktigt hade tänkt. För att det var sånt otroligt åskoväder. Så att jag fick dra ur dator och tv och automor och allting när Erik åkte till jobbet. Och jag hade ju tänkt sitta och jobba i 2 timmar. Men nu lägger jag om planen för idag. Så nu väntar jag bara på att alla barn ska vakna. Nils är vaken och Vera är vaken. Men Märta sover fortfarande. Hon kanske gör en timme till. Eller så vaknar hon nu av att jag står här och pratar. Så jag ska njuta av en kopp kaffe. Och sen tror jag att jag ska sätta mig upp och skriva på en lista på vad jag vill hinna med denna vecka. Att det är så här... Alltså jag måste skriva de här listorna för... När man får lite tid över så är det så lätt att kika till på dem och veta vad man kanske kan hinna med att göra så man får lite gjort. Så sån lista kan jag inte leva utan, men i alla fall lite kaffe, vänta på att Märta vakna och skriva ihop en lista. Så kör vi igång den här veckan och den här veckan. Nu gick vi från kaffe i köket till skogen och jag tror jag har världens otur. Jag trodde han skulle sova. Ja, Nils. Medan så stora äter blåbär får man nog mamma mata lite. Jaha. Mamma matar Nils, då kan ni plocka lite blåbär. Eller vad säger ni? Det blir ju bra. Då säger pinnarna. Ser du spindelnät? Du gillar inte spindelnät. Nej. Alltså jag har plockat blåbär här i de här slänterna hela mitt liv. Jag har aldrig varit med om att det är så kopiöst mycket blåbär. Tycker du inte om spindlarna? Jag har förstått det. Mer är det gott? Mamma. Har du hittat? Är det gott? Alltså det är sånt härligt blåbärsår. Alltså nu är vi bara på att göra, alltså det är ju med en liter. Bara på att gå lite här i kanten. Så det gäller att njuta. Från blåbärsskogen till fika hos mormor och morfar. Svänger fort i planerna här. Här är kossorna. Åh, vad rädda ni blev då. Men min mamma har sin sista semesterdag. Så vi kände att nu får vi nog passa på att fika här. Innan verkligen alla i familjen är tillbaka till vardagen. Jag vet inte vad den här sommaren tog vägen. Ja, tiden har aldrig gått så fort alltså. Jag vet inte om det berodde på att man väntade Nils. För det gick så fort till han kom också. Och sen så
Ja. Men nu är vi inne i augusti helt plötsligt och ändå har Erik och jag haft 6 veckor ihop denna sommaren. Det har varit så jäkla underbart alltså. Och jag bara känner att mitt mål just nu med mitt företag är att det ska gå så pass bra. Erik också är hemma. Herregud vad jag önskar det. Om han nu vill det, det vet jag inte, men det skulle vara så skönt om han kunde vara hemma mer. Så ja, nu är vi framme hos barnens mormor och morfar och mitt barndomshem. Det gäller att jobba effektivt om man vill jobba, vara hemmaförälder och jobba samtidigt. Så vi har gjort massa roligt nu. Vi har varit skogen, plockat blåbär, gått över till mormor och morfar och fikat och gått tillbaka och kastat stenar i vattnet och sånt. Och nu när Vera är nyvaken, Nils sover och Märta är allmänt väldigt glad. De leker inne vid tvn, så sätter jag mig kanske bara 5-10 minuter och redigerar lite på en ny video jag har till YouTube. Oj, nu blev jag ledsen bara för det. Men i alla fall vad tar hon sönder för något? Jaha, jag kommer. Ja, men i alla fall, jag kikar vad de gör och sen ska jag, hoppas jag, lägga bara 5-10 minuter på redigering på en video som ligger här. Den är om, vad heter det, självhushållning är temat, så vi får se om det är så här alltså ser ut. Men ja, så jobbar jag lite. Har ni fått se lite av det? Erik har kommit hem och jag tänkte nu ikväll, så länge Nils och andra ungarna pallar med, städa här inne. Jag kan tänka mig att det är många som har sån här ställen, men alltså kolla här inne i våran bo. Det är saker till gud förbannelse som ska, det ska bli ordning här helt enkelt. Så det är bara att börja. Hur kan det ens bli så här alltså? Mistake.
och klockan är faktiskt redan 10. Men jag har haft en så himla bra morgon. Jag vaknade klockan 6 och då ville Nils mysa lite så jag låg kvar i sängen. Men sen gick jag upp lite innan 7 och kunde sitta i nästan 2 timmar vid datorn och jobba. För att han har sovit jämte mig och Matt och Vera har sovit så länge sedan. Jag har hunnit med nästan 2 timmars bokföring och grejer. Och det har varit så himla skönt att veta att det är gjort denna dagen. Så nu ska vi äta lite sen frukost. Och sen tror jag att Julia kommer så ska vi baka lite kakor. Innan jag hittar på något med resten av dagen. Så ja, bra start på denna dagen. Oj, posten har kommit och vad heter det? Jag tror det är med 2 klänningar till barnen i. Jag är inte den som brukar bry mig så mycket om vad mina barn har på sig. Men Matta har pratat jättelänge om att hon pratar om regnbågar och regnbågskläder. Och så såg jag på Instagram att det var... Vad heter det? Det var en perfekt klänning till det hon pratade om. Så nu har jag köpt det till båda barnen. Får se vad de säger när de får det här. Den är Mattas. Wow! Ska vi prova? Trolla på armarna. Var är den andra? Oj, oj, oj. Men, alltså nu måste vi se. Är den där med? Nej men titta! Herregud! Ser du den? Den är jättestor. Det sa var någon här inne också. Och här? Är den stor? Nej men alltså. Titta här, den har vi följt länge. Men det sa var någon mer här inne. Jesus alltså. Där inne är en jättestor med. Häftigt va? Den var ju att han klarade hänga. Där kommer en med. Undrar vilken som är vilken.
Alltså så. Alltså just nu har jag sån kolmalsinvasion så att jag måste göra ett ryck på kolen nu. För att rädda det jag kan. Ni så får se hur det ser ut. Kolfjärilarna är precis överallt här. De liksom bryr sig inte ens om jag tar i dem. Och de har lagt ägg. Och det har kläckts. Kolla här på larverna. Jag måste liksom ta bort. Det får bli lite bekämpning här. Titta på gärilla, det är överallt alltså. In the sweet despair I find something true that I like. I won't stress you dear. I know that you made a